Patrik Ekwall har fått ett nytt jobb hos Discovery Networks där bland annat Kanal 5 ingår. Tv-bolaget gick ut med nyheten på tisdag förmiddagen. Ekwall tvingades lämna TV4 i höstas efter över 20 år på kanalen där han var en av de stora profilerna. På Kanal 5 och Discovery kommer Ekwall att få möjlighet att jobba med bland annat vinter-OS 2018 som kanalen förvärvat rättigheterna till. Sedan tidigare har Karin Frick och Jessica Almenäs samt flera namnkunniga experter knutits till bolaget.